Den där låten Hej hej Monica, den blev ju framröstad till förra årtiondets absolut största sommarplåga. Och en sommarplåga, det är en sån där låt man ska nöta in för allt det går. Och det är någonting som verkligen första artisterna ikväll, Kalle och Moe, har tagit fasta på. För här kommer den igen, deras alldeles egna sambaman. Efter programmet så har jag fått rätt mycket positiv feedback. Många barn som vill ta autografer. Han är sambaman. Han är sambaman. Han är sambaman. Han är sambaman. Mycket folk som skriver till oss på sms, Facebook. Och mycket folk som gillar det helt enkelt. Det som är så bra med sambaman är väl att den är väldigt enkel. En bra text liksom. Vi fick faktiskt väldigt bra feedback av juryn. Något man kan ta in och förbättra, då är det väl det Tobbe sa, att vara lite skolspecsaktigt. Så vi jobbar nu på att bli mer sammanhållna och träna faktiskt på dans. Vi vill ju att Sambaman ska bli den låten i sommar som pumpas överallt. Liksom. Ska bli uttjatad i slut. Så i början ska det bli som en one hit wonder för oss. Liksom. Sen så ska vi väl sträva vidare. Presentera er för mannen med sin egen style. Yeah! Han shakar höger, vänster, bär Hawaii-kjol all night. Han glider runt på festen med en pina colada. Exotiska frukter gör brudarna galna. Han är så tropisk, skakar på sin opa, han är så erotisk. Låt oss presentera er för mannen med sin egen style. Yeah! Han är sambaman, han är sambaman, han är sambaman. Hela natten samba samba, han är sambaman, han är sambaman, han är sambaman. Hela natten samba samba, han är sambaman. Han är sambaman. Han är lejonkungen, han är osvalbar, dansar som en superstar. Alla killar vill vara han, alla brudar vill ha han. Han är osvalbar, dansar som en superstar. Han är sambaman, han är sambaman, han är sambaman. Hela natten samba samba, han är sambaman, han är sambaman, han är sambaman. Hela natten samba samba. Han är sambaman. Tack så mycket. Tackar. Tackar. Kalle och Mo! Ja, grabbar. Jag sambar in här. Grabbar, grabbar, grabbar. What to do with Kalle and Mo? Jag tyckte förra gången det var ganska mycket studentspex över det här numret. Och när du kommer hit så gäller det att höja snäppet en aning. Dessvärre tycker jag att det fortfarande var allt för mycket studentspex. Kläderna är fortfarande samma, lite bättre. Men ni siktar på ett one hit wonder. Jag tyckte det var mer en one hit blunder. Oj, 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 oj. Du är stenhård så här inledningsvis, Tobias. Ja, jag gillar det, grabbar, men dessvärre. Alltså, grabbar, jag tycker att ni är helt underbara. Det måste jag säga. Och jag är helt säker på att det här kommer att bli en riktig jäkla sommarplåga. Men jag tycker inte att det här är värt 1 miljon kronor. Men det tycker tydligen lilla bebisen i min mage, för hon har aldrig sparkat så här mycket som hon gjorde nu. Det är det bästa betyg man kan få. Ja, eller hur, Tobbe? Ja.
Kommer såg magen såg. Karate Kid här inne under Charlie. Ja, men alltså jag tror att jag drogs med av att hela arenan jublar och sådär, för det är en skön stämning och ni är jättecharmiga, men ni ser samtidigt rädda ut. Det ser ut som att ni inte riktigt är beredda på det här. Jag tror nog också tyvärr att det blir nog mer en plåga än en sommarplåga. Nej. Robban? Den kan förgylla en säsong som regnar bort, men ni säger att ni har övat dans. Ni har utvecklat dansen tyvärr till det sämre. Jag skulle säga att om det här är dans, då kan jag bli prima ballerina på operaballetten. Tack så mycket, Jörgen. Tack så mycket, Jörgen. Det var ju inte schyssta ord, men kom ihåg nu. Det är inte de där som bestämmer, det är ju tittarna där hemma. Precis. Och något säger mig att de, precis som folket har raxat bort, att de gillar det de såg. Vi får hoppas det. Kalle och Mo, ge dem en stor applåd. Tack så mycket. För att rösta på Kalle och Mo, då ringer ni 099 5.